Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida, en podd i samarbete med ABF Norr i Luleå. Ja, jag hoppas att ni har haft det bra under veckan. Vi har ju haft det ganska bra. Förutom att det har ju varit lite små incidenter, men det har varit någon som har blivit invalid på kuppen. Men vi hälsar hjärtligt välkomna till Malin som är tillbaks med oss den här gången också. Hej Malin, välkommen! Nej men halloj, tackar. Hur är det med dig? Ja, men det funkar. Det funkar. Jag kan ju stå på mina ben och använda vänsterhanden än så länge. Ja, det är jobbigare med högern. Du har ju opererat dig. Ja. Vad har du för handikapp? Ja, det det där minns jag när man spelar golf. Ja. Vad har du för handikapp? Ja. Fan, jag vart så jäkla arg. Vart du det? Jo. Nej, men du har opererat. Karpaltunnelsyndrom. Okej. Heter det. Och det är på högerhanden. Det är för att du har haft så värk i handen. Eller du har det i båda händerna. Jag har i båda händerna, men höger är värst och jag kan ju inte ta båda händerna. Samtidigt, nej, då blir det fan svårt att torka när man har skitit. Det är det enda problemet. Jo, ja, det är väl inte så bra. Så nu får vi se hur det kommer bli med den här handen. Om den kommer bli bra eller inte, så får vi väl se om vi kör vänsterhanden sen. Jo, jag trodde ju att du skulle vara borta från jobbet bara 4 veckor, men det vart ju tydligen 8 veckor. Ja, eftersom hon frågade vad jag jobbar med och sånt där, och hon ansåg att det är för mycket, att jag måste anstränga armen för mycket inom mitt jobb, så då... Ja, nej, men det förstår man, det är ju fan inte lätt alltså. Du får ju knappt bära en kaffekopp. Nej. Än så länge, fast du... Ja, men alltså det är ju så, hon sa det, du kommer inte vilja använda handen. För jag sa, jag måste ju ha någonting som gör att jag inte kan använda den. Mm. Och jag har ju bandage lindat, och i första 2 dagarna så vill jag ju inte använda handen till något. Men nu känns det ju som att jag ändå kan börja röra. Ja. Så då är det ju enkelt att man bara, men vänta, jag håller bara stelt den. Att man inte tänker jag till. Jag håller och telefon typ, men den är ganska tung ändå. Ja. Ja, alltså det ser ju, om man tittar på det i första taget så ser det ut som att du ska spöa skiten ur gubben din. Ja. Det ser ut som att de har lindat med boxarlinda typ. Jo, jag vet. Det är ju lindat rejält. Det är ju som att, men det är ju för att det blir svullet. Ja, typ. det är tur att du har ont i handen så att du inte kan smälla till mig i alla fall. Ja, så ont har jag ju inte med. Nej, fast är du nog jävla förbannad, då spelar det ingen roll. Nej. Du ville ju sist att jag skulle berätta lite om mitt liv. Ja. Jag har ju funderat på det, jag har dragit det fram och tillbaka, och jag har som, vad ska man säga, jag vill göra det, men det känns ändå på ett sätt, känns jobbigt alltså prata om det, för jag har ju som aldrig pratat riktigt om sådana här saker. Eller varit, alltså, det är ju som igår, vi såg ju en dokumentär från när jag var liten. Alltså om vad som hände i Chile, för jag är uppvuxen under en diktatur. Ja. Och jag har svårt för alltså liksom känslomässigt. Det blir så mycket som kommer tillbaks, och så att jag tänkte man får väl ta det lite pö om pö kanske, för det är ett sätt att be. Så att om ni hör att man bryter ihop eller någonting, så är det för att det blir jobbigt. Ja, det är ju inte konstigt att det blir jobbigt, men det spelar ju ingen roll hur normalt det är att det är jobbigt, så är det ju, det spelar ju ingen roll. Nej. Det är ju ändå jobbigt hur som helst för dig att alltså berätta om det. Om vi säger så länge vi har varit tillsammans, och jag får ju veta alltid något nytt. Ja. Men du vågar är ju fel ord, men du har svårt att gå in på djupet på det du har varit med om, men du kan prata med lite vad som har hänt i samhället. Lite allmänt sådär. Ja. Jo, nej, för vi såg ju den här dokumentären. Det började ju med att vi såg en dokumentär om andra världskrig, alltså kriget i Sverige.
hette det, eller något sånt där på SVT. Den var riktigt bra faktiskt. Den kan jag rekommendera till folk så att ni fattar någon gång vad som har hänt i världen på 30-40-talet där under andra världskriget. Och jag kan säga så här, man drar paralleller och det är någonting som är väldigt likt det här som är nu i Sverige tack vare ett parti som finns. Jo, för jag vet ju bara alla, så som om jag utgår från mig själv så tänker jag, men jag vet väl vad som har hänt. Och alltså, det har varit krig, Hitler, bla bla bla. Ja. Men man vet ju inte... Mustaschgubben. Ja, men man vet ju inte allt som... Alla skyller på allt och alla, men man måste ju som se vad som har hänt som... Jag är så dålig på att förklara. Ja, man måste ju se vad det grundar sig, varför Sverige gjorde som de gjorde i vissa situationer och sånt där. För det ligger ju dig väldigt nära också. Jag vet ju att din morfar var ju krigsbarn från Finland. Ja. Och han har ju också haft, alltså när man har försökt prata med han och så där, han har ju som inte ville heller berätta eller prata så mycket om det. Nej, man får som inte veta riktigt något, för jag vet inte, men det verkar vara väldigt känsligt. Förr pratar man inte. Nej, alltså, men det är trauma. Det är trauma som sätter sig och det är liksom inte bara, och det kan jag gå till mig själv, att det är bara inte liksom att ställa sig och berätta. Jo, jag kan berätta om vissa saker så här, men jag kan inte gå in riktigt på djupet för det blir tungt, det blir jobbigt och man får minnen och bilder tillbaks och det är ju som jag har ju haft perioder där jag har drömt väldigt mycket. Du vet ju själv att jag har ju varit lite halvparanoid typ nästan, att jag har ju gått upp och så fort jag har hört ett ljud eller att det har smält någonstans så har jag ju hoppat upp från sängen och gått och kollat och dörrar och allt möjligt. Och det var ju värre när jag bodde en trappa ner. Jo, alltså, nej men det minns jag ju så väl att jag fattar inte riktigt. Det var som att det alltid var någonting farligt som hände. Alltså det var som att du på en gång bara gick på din vakt och man såg på hur du, men du hade som rutin, du visste vad du som skulle göra. Det var ju inte att du fick panik över något. Men om det small till, då var det som en rutin. Du bara, nu går jag upp och ska skydda hemmet. Ja. Liksom. Och sen var det ju ingen, vi säger att det är brevbäraren. Ja. Men, och då märker man ju vad det har satt för spår. Speciellt på natten när de kommer med tidningen så här eller lämnar post på natten. Då har det ju varit verkligen så här. Alltså jag kan ju säga så här. Kommer du ihåg vad jag hade i Elementet i många år? Ja. Jag hade ju en kökskniv, alltså den största kökskniven jag hittade. Nedtryckt i Elementet för att jag skulle bara kunna ta den. Om det var någonting. Alltså, och det är såna här grejer som har ärrat sig fast. Alltså, och det kan vara både från mitt förflutna när jag var busig kan man säga. Eller från när jag var liten. Jag kan ju inte sätta fingret på riktigt vad. Men båda är liksom att det är som när jag går in på en restaurang eller vi går ut och käkar. Hur sitter jag? Jag sitter alltid med ryggen mot väggen. Och så sitter jag så att jag ska ha koll utåt, alltså mot... Ja, det var lite det jag menar. Jag har lite svårt att förklara ju, så du får hjälpa mig. Men det var så jag menar med din rutin. Ja. Alltså att du har koll på allt jämfört med mig. Jag har ju ingen koll på någonting. Nej, det är ju samma som när jag gick till bilen. Ja, men då kollar jag ut eller när man kör in på parkeringen. Jag kollar liksom innan jag körde in på parkeringen. För att se, står det någon där? Är det någon där? Vad är det för filur? Och typ sånt där. Det var ju till och med där ett tag, det gick ju så pass långt att när jag stod i kön på, det kanske du kommer ihåg, på bensinmacken på Cirkel K till exempel. Och det ställde sig folk för nära mig bakom. Då berättade jag åt dig att jag hade ju redan typ i huvudet som planerat vad jag ska göra. Ja, men det minns jag väl från många gånger.
Och det är ju sådana där grejer alltså. Jag vet inte varför man gör det. Visst, sen har jag jobbat inom säkerhetsbranschen och sånt där och jobb med personskydd och sånt där också. Det kan ju vara en blandning av allt. Ja. Men jag kan som inte sätta fingret på exakt vad det är. Det är ju samma sak. Jag har ju aldrig varit tillbaks till Chile. Nej, jag har aldrig velat åka. Nej, du vill ju att vi ska åka dit för du vill se liksom vart jag har bott, där jag har gått skola och typ allt sånt där. Men jag kollar ju väldigt mycket på YouTube. Ja. Från Chile nu på senare tid. Det kanske du har märkt också. Och dokumentärer och ser, alltså allt möjligt. Ja. Men jag kommer ju ihåg saker. Jag berättar ju att där har jag varit och det där kommer jag ihåg och typ såna här saker. Men jag har aldrig velat åka dit. Nej. Jag vet inte varför. Jag vet inte vad det är. Jag kan åka någon annanstans. Jag kan åka till Spanien, till säg Tyskland, Norge, Finland, you name it. Men dit har jag inte velat åka fast jag har haft möjligheten att göra det. Men det är ju det sitter ju, alltså ett trauma. Ja, långt, alltså det är ju det du hade behövt hjälp med, traumabehandling. Ja, jag väntar ju på tid för jag är ju ställt i kön för att bli utredd för PTSD. Och det som har varit det som har varit är ju att jag har det som har varit är att jag har varit med att jag väntar på den tiden och sånt där. Men det tar ju så jävla länge. De hade ju tappat mig från kön. De hade allt möjligt. Vad är det? Jag har väl väntat nu bara för den här utredningen typ 4-5 år. Ja, alltså minst. Och de säger att de tar de som är yngre först. Alltså visst, om vi säger 4-5 år sedan. Alltså vi säger jag ställdes i kön typ, jag var kanske 38-39. Är jag så pass gammal då liksom att man bara... Du har ju ändå varit inom och pratat med... Jag kommer ihåg när jag var liten så fick jag ju gå på BPU, barn- och ungdomspsykiatrin eller vad det nu hette liksom, för att prata om vissa saker. Det var när man varit om skolan och sådana grejer. Men det var som aldrig att jag kommer ihåg det så väl också för det var här i Luleå. När jag väl kom dit, det var som att de ville försöka få ur mig saker, men jag är ju den här, man pratar inte. Man visar helst inte känslor heller. Nej. Och det är ju, jag har ju alltid haft svårt för det utan. Hellre så jag sväljer och sväljer och sväljer och sväljer. Och så till slut så exploderar man. Men man pratar inte. Och jag vet inte liksom vad som är grejen. Liksom varför egentligen. Men det är svårt att prata om svåra saker. Jag kan berätta om min cancer liksom. Och det höll ju på att ta livet av mig. Men jag har svårt att berätta om det. Ja. Så att ni förstår. Det kommer att komma lite pö om pö olika sådana här saker. Ja, men det är ju inte konstigt. Nej, sen är det kanske lättare om någon frågar att man kan svara, men man svarar kanske inte hela alltihopa på hur det har varit. Så att det är det jag... Men hade du velat berätta bara lite diktaturen? Ja, det kan jag berätta. 1973 var det diktatur i Chile eftersom det var valt en socialistisk president, folkvald president, eftersom det hade blivit jämnt i röstningen mellan de här två presidenterna. Så var det parlamentet som avgjorde vem som var president och då var det Salvador Allende. Han var mycket god vän med Olof Palme och han ville ju införa samma system som finns i Sverige där. Men då har vi ett annat problem. Vi har ju det här landet som alltid ska lägga sig i alla andras
bekymmer och tror att de är bäst och störst och kan bestämma och att det är de som bestämmer över hela världen. Och det är USA. Yes. Men tyvärr så är det ju inte så. Alltså, det är ju som alla krig som de har varit involverade i. Egentligen så har man inte haft någonting där att göra. Nej. Men det är bara för att visa sin makt. Och sen är de ute efter de här olika länders rikedomar. Men är de inte där för att hjälpa de civila? Nej, de är inte där för att hjälpa de civila kan jag säga. För till exempel i Chile, det finns ju den här dokumentären på SVT som ni kan se. Där USA hade pungat in massvis med miljoner genom CIA för att störta den här socialistiska regeringen. För att de ville inte att det skulle vara ett socialistiskt land. För dem, socialism och kommunism är samma sak. Alla säger att det är kommunister, men så är det inte. Alla är inte kommunister. Nej, det är ju stor skillnad. Det är stor skillnad, men de säger ju det som en ursäkt alltid. Och det som var ju då att med hjälp av CIA, de gav militärerna massvis med pengar, miljoner, så det var jättemycket pengar. De sa det, jag kommer inte ihåg siffran och sådär. Men det var ju, på så sätt ville de störta regeringen för att de förlorade så pass mycket eftersom den här regeringen med Salvador Allende, han ville att allt skulle stanna i landet och inte sälja ut och privatisera. Ja. Företag, alla rikedomar som finns i det landet som koppar och massvis annat. För Chile är en av världens största exportörer av koppar. De största koppargruvorna i världen finns ju där. Okej. Sen har vi ju mycket naturtillgångar också som de ville ju komma åt. Det är så pass sjukt att delar av Stilla havet har privatiserats och sålts ut efteråt. Okej. Ett världshav, man bara, du får inte gå här för det är min mark. Man bara, det är en allmän strand. Ja, okej. Ja, Alltså, det är helt sjukt. Och det är ju så det är det med. Visst, det är bra med privatisering, med konkurrens och sådana här saker. Jag säger inte att det inte är bra, men till en viss del. Ja, men berätta, alltså så att man... Så länge de här pengarna stannar i landet som hjälper det här landet att växa. Det är ungefär lite det vi ser i Sverige idag. Högern och extremhögern vill ju privatisera allt för egen vinning i stort sett. Ja. Men det blir ju inte billigare för folket. Nej, men... Och det kanske man har märkt också. Sen finns det ju sådana här knallkorkar som säger men allt är Miljöpartiets fel för att bensinen har blivit så dyrt. Det handlar inte om det. Det styrs av världsmarknaden. Har oljepriset ökat per fat från säger vi 0,65 öre till 1,85 då är det givetvis att de måste höja priset. För att det går ju inte annars. Då går man ju i... Ja. Alltså alla som fattar ekonomi, det är som vanlig hushållsekonomi. Får jag höjs grejerna men jag får inte in så mycket intäkt, då går det inte runt. Det är därför de höjer priset. Där för man att balansera. måste man ju ge igen på något annat på något ställe. sätt. Alltså... Som till exempel nu, de sänker bensinen till 18, alla är överlyckliga och säger, ni ser, ni kunde, den andra regeringen kunde inte göra det. Men vi har kunnat göra det. Ja, men vad har de gjort? Ja, då höjer de högkostnadsskyddet istället. De minskar anslagen till kommuner och skolor och diverse andra saker. Samma sak när de sänker en skatt. De pengarna måste ju komma in någon annanstans ifrån. Ja, men det är ju ganska logiskt. Det är väldigt logiskt, men folk fattar ju inte det. Det enda de fattar tror att men det är Miljöpartiet eller det är sossarna, det är vänstern, det är kommunister. Det är det man får höra oftast. Men de tänker inte på att alla de här försäljningarna som de gör nu, som till exempel elen i södra Sverige har ju varit jättedyrt där ett tag. Och jag vet inte hur det är nu, men då var det men det är för att, och vi har billigare el här uppe för att vi har ju jättemycket elförsörjning och det är ju natur, tillgångar. Ja.
Norrbotten kan försörja hela Sverige, halva Europa med ström om de som hade velat, tror jag. Oj. Men nej, vi säljer det till ett norskt bolag som har köpt upp några elföretag i södra Sverige. Ja, och de pengarna då, skattepengar, vart hamnar de? De hamnar inte i Sverige. Det lyfts ut till Norge. Okej. Ja. Eftersom företaget är ju norskt. Ja, alltså. De tar ju de pengarna, visst de betalar det lilla skatten och momsen de måste betala i Sverige, men det är ju en skitgrej mot vinsten de gör. De hade gjort en vinst på över 200 miljoner. Ja. Det stannar ju inte i Sverige. Det åker ut. Det är ju som de här privatskolorna. Det är bra med privatskola, det är bra med allt, lärarna får lite bättre lön, det blir större klasser, där får du ju betalt per unge som klarar skolgången. Då får du ju fler som klarar skolgången, ju mer pengar får de. Men de får det att låta som att det är så bra. Och det är ju de här lobbyisterna. Lobbyisterna är ju så, då gör de ju så här, de har ju sålt ut skolorna, vi har ju Liberalernas partiledare, före detta partiledare, han hade egna företag. Egna företag, alltså han hade ju delar i skolorna och sånt där. Och han gjorde ju jättevinst. Sen har det ju sålts många skolor som har startats från alltså i andra länder. Och det vi säger Saudiarabien till exempel, då åker ju all vinst till de länderna. Det stannar inte i Sverige. Det är ju det som är. Det är ju det som är, och folk förstår inte riktigt det där. De tror ju att det blir en massa, alltså att det är olika partier, visst olika partier och allt det här. Jag säger så här, jag är engagerad i politiken, men det är för att folk inte ska bli orättvist behandlade och för att de ska få rätt i det de har. Inte för att som politiker bli rik eller miljonär eller något sånt där. Och det är ju det många politiker gör karriär på, speciellt på högersidan. Alla har ju samma lön, både höger och vänster när de sitter i regeringen. Statsministern har ju lite mer, han har ju 190 000 eller något sånt där i månaden. Men det som är, det är ju att de har som när de sänkte skatten för sig själva med 3 000 kronor. Till en vanlig sjuksköterska, undersköterska eller något, sänktes ju skatten med 257 kronor eller något sånt där. Man bara, det är ju inte de som har hög inkomst som behöver sänkt skatt. Nej. Det är ju de som arbetar verkligen ute som ser till att det här landet snurrar. Som behöver kanske högre lön, lite lägre skatt. För de här RUT- och ROT-avdragen gynnar ju inte heller vanliga medelklassen, om man säger så. För det är ju inte alla som har råd att göra om altanen eller bygga om hemma stup i kvarten och renovera. Utan det är ju investeringar man gör. Men de här kan ju göra det när som helst. De kan ju anlita barnvakt hemma och dra av det på skatten. De kan ju anlita någon som lagar mat åt dem, som kommer och städar. Det kan vi alla göra. Men alla har ju inte råd med det. Nej, men det... Systemet är inte byggt för de som har lägre inkomst. Den är byggt bara för de som är höginkomsttagare. Och det är samma sak i sådana länder som en diktaturland till exempel. Där vill de bara fylla sina egna fickor, som Pinochet. Han var ju presidenten då i Chile. Det var ju han som startade statskuppen. Fast Salvador Allende hade gjort han till överste. En månad innan eller 2 vad det nu var. För att den andra El Salvador. Hur uttalar man namn? Salvador Allende. Varför säger jag El Salvador? Salvador, det är ett land. Alltså, du ser. Men han vart ju vald, ja. Salvador Allende. Ja, han vart vald. Men vad då? Pinochet? Salvador Allende gjorde Pinochet till översten över militärerna. Okej. För han ville ha han i sin regering, men han högg ju honom i ryggen. Okej. Ja. För den förra översten innan Pinochet avgick. Okej. För han ville inte vara inom en kommunistregering som de kallade det för.
Fast det var en socialistisk regering. Och en månad senare, eftersom USA införde såna här sanktioner mot Chile, för att Chile fick inte handla in varor, produkter, mat och sånt där från andra länder importera. Så var det att det var ett sätt för dem att blocka för att störta regeringen. Okej. Det är ungefär samma sak de gjorde i Kuba. Fast Kuba var ju verkligen så här bara fuck USA liksom. Ja. Och det är därför Kuba är så fattig och det är så varit så mycket och alltså där. De ville göra samma sak i Chile för att USA förlorar ju på det här. De kan ju inte fylla sina fickor med pengar från det landet då, om allt ska stanna i landet. Nej. Allting verkar komma därifrån USA. Det var ju Nixon tror jag som var president då i USA. Jag är inte helt 100 men allt handlar ju om makt och pengar. Det är det allt grundar sig i. För de fattigare blir fattigare. De rikare blir rikare. Och det är ju så samhället har sett ut i århundraden. För att de bryr sig inte om folk. De bryr sig bara om sig själva och det är det som kallas för egoism. Vad hette den där dokumentären? Jag kommer inte riktigt ihåg vad den heter, men jag kan kolla. Den finns på SVT om man söker Chile. Och sen finns en till dokumentär där om en kille som kom hit när han var 13-14 år. Som kom hit och berättade liksom för att det fanns ju motståndsrörelse, det fanns ju allt möjligt. Du vet, under diktaturen, det finns en båt i Chile som kallas för Esmeralda. Det är ett gammalt fartyg som de hade under kriget i Stilla havskriget mellan Peru och Ecuador. Som Chile vann. De krigade mot 2 länder samtidigt. De vann det kriget. Sen ville ju argentinarna då såg sin chans och ville ta delar av Patagonien till Chile. Och då Chile tänkte så här, okej, vi är diplomatiska, vi ger dem en del av Patagonien. Ja. För vi kan inte kriga på 3 olika ställen. Vi har inte de resurserna. Nej. Nu snackar vi 1705, alltså talet. Och de bara, vi kan ju inte kriga på 3 olika fronter, alltså det går inte. Vi är i norra Chile och så helt plötsligt blir vi anfallna från södra Chile. Det är ju alltså... Men jag tror att Patagonien. Ja, men den där dokumentären var bra att se, för om jag säger så här, du har ju berättat för mig och jag förstår ju, men för att verkligen se det med egna ögon och verkligen förstå, alltså och känna med. Och förstå hela alltihopa, ja. Ja. Ena dokumentären heter Dödens dag, Chile, 11 september 1973. Där får man höra hela historien. Okej. Den andra dokumentären heter Gorki versus Pinochet. Det finns ju andra dokumentärer också, men de här 2 är faktiskt riktigt bra. Och jag kan säga så här. Sverige ska ha ett stort tack. I alla fall ambassadören på den tiden. Ja. För han hjälpte folk att fly. Han åkte till kubanska ambassaden och hissade upp svenska flaggan för att inte militärerna skulle storma den. Och du kan ju inte storma en ambassad i ett annat land. Då är det som att du förklarar krig mot det landet. För territorium inom ambassaden, ambassadsväggarna, murarna, är som att du är i det landet. Vi säger som svenska ambassaden, då är det som att det är svenskt territorium. Ja. Stormar du det, då bryter du mot massor med regler, alltså diplomati och allt möjligt sådana här grejer. Så det gjorde de ju aldrig, de stormade. Nej, de vågade inte riktigt göra det. Och då var det ju den här ambassadören, svenska ambassadören, han hjälpte ju till folk att fly, för han visste ju vad som pågick. Det finns ju ett reportage från SVT när de var där och filmade, när de såg att det här höll på att hända, att det var oroligt och sånt där. Fotografen, han var en argentinsk fotograf som jobbade med Sverige. Då filmade, han var skjuten på kuppen, alltså han filmade ju sin egen död. Oh shit.
Ja, Ja, du kommer ihåg det? Du såg. Ja. Han filmade och den här svenska reportern, han håller han tydligen i sin famn och han vet ju inte om han lever eller om han är död. Nej. Han var ju skjuten i brösten och de bara, varför stod han där? Säger militärerna. Ja, varför gick han inte därifrån? Varför stod han och fortsatte att filma eller vad var det? Nej, det var ju massa folk ute liksom. Ja. Och han filmade och det var ju från andra länder de gjorde. De ville ju inte att det här skulle komma ut. Det är det det handlar om. För median i Chile till exempel, det styrdes av diktaturen. De ägde ju tv-kanalerna, radio. De hade ju så här, precis likfärdigt som det i Ryssland. De styrde informationen. Där du ska få veta och inte få veta. Det finns ju händelser där de brände folk. Alltså, det här pågick ju fram till 91 vart det ju demokrati. Demokrati säger jag inom parentes, citationstecken. För att det var ju en maskerad demokrati. Ja. Det var ju inte demokrati så, utan det såg ut att det var en demokrati utåt, men det var ju fortfarande bakom kulisserna det hände saker. Ja, alltså det är så fruktansvärt när man ser på den där dokumentären. Ja. Alltså jag lärde mig så mycket. Det var som, jag verkligen kunde känna med och förstå på riktigt. Ja, för det är ju en sak att man berättar och säger så här, då kan man ju tänka så här, ja men är det verkligen då så? Då drar man egna slutsatser med när man bara hör någon berätta. Ja. Och det är ju det som är, då är det ju som med allt, då tror ju folk att men du saltar eller du spär på liksom. Att, vad är det du inte säger mer som saknas till varför han gjorde så eller varför? Ja, det är ju så. Och jag kan ju säga, det här är ju sånt, det här händer ju i hela världen och det här har jag ju varnat för, eller sagt för flera år sedan redan. Att det börjar likna mer och mer en diktatur. Alltså tendenserna här i Sverige. Ja. Mer och mer till en diktatur. För det börjar ju så som det började där. Det är ju bara att se det här med det andra världskriget också. Informationen, vad som gick ut och vad som sades och vad som gjordes. Ja. Då lurade de ju folk. För de vill ju ha folket med sig. För att de inte ska bli dömda sen. Alltså dömda inom situationstecken, inte i en domstol eller något sånt där. Visst, Pinochet var ju dömd i domstol. Men han åkte ju aldrig på det på grund av att han skyllde på sjukdom. Sen var det ju England som tog emot han. För att han hade ju hjälpt engelsmännen under Falklandsöarnas krig. Ja visst, ja. Och det är som att folk glömmer bort. Ja. USA och England är ju Chiles största allierade. Okej. Och säger USA eller England hoppa, då frågar de hur högt, inte varför. Ja, okej. Alltså, man förstår ju hur manipulerade folk blir också, men det märker man ju nu här i Sverige också. Man gör ju det och det är ju det som är så hemskt och det är ju, folk fattar ju inte. Folk tänker på bensinpriset, de tänker men vi håller på att förlora mer och mer rättigheter. Ja, för de som har minst rättigheter i Sverige, de verkar också gå på. Ja. Mycket. Alltså många verkar tro att det är så himla... Men det är ju sådana här ignoranta människor som inte är allmänbildade eller de är kanske bildade. Lätt manipulerade. För det är ju bara att se vad SD har för anhängare. Hälften av dem är ju för fan förståndshandikappade. Ja, alltså det är ju inte något högt IQ precis. Nej, det är ju inget fel på att vara förståndshandikappad, det är inte det jag säger. Nej. Jag säger alltså man kan ju tro att de inte kan ha ett eget tankesätt. Att största delen av arbetslösheten i Sverige är ju, arbetslösheten blir så pass hög. Så högt har den inte varit på jättelänge. Alltså det är högsta i Europa. Och vi ligger i botten av Europa nu. Ja, fy fan. Och Sverige har ju varit en av de ledande länderna. Men det är ju allt har ju förändrats sedan 2022. Okej. Alltså mer och mer. För nu ser man ju mer, nu är det mer
tillåtet och det är mer öppet med främlingsfientlighet. Förut fanns det. Alltså de bytte ju, jag brukar ju säga, de bytte ju kängorna, bomberjackorna mot kostymer för att komma in i finrummet. Ja, men det såg vi och har vi också sett dokumentär om. Och det är ju det som är farligt för att de här... Men hallå, vänstern då? Kommunisterna? Ja, kommunisterna, det finns ju extrema i båda sidorna. Kommunismen är ju delvis bra när det gäller att det ska komma till mänskliga rättigheter, att det ska vara allas lika värde och allt sånt där. Men sen har de ju Men det är ju inte det du är. Nej. Och inte jag heller. Jag är inte vänster och alltså jag är inte kommunist eller något som folk brukar påstå att jag är. Jag är socialist. Och det är en stor jävla skillnad. Men man blir alltid dragen till... Ja. Men det är för att kommunismen var så stor och stark förr i tiden och de var ju rädda för kommunismen. Okej. Och det är ju härdat sig kvar i folk och folk tar ju inte reda på fakta. Det är ju som så här, om jag säger, ja men de där jävlarna är kommunister, jävla kommunister. Ja men då kommer nästa knäppskalle som inte kan tänka själv och då efter och säga, ja men den där är en kommunist, jävla kommunist, alla röda kommunister. Hela vänstern är kommunister, men man så är det lätt, inte. Alltså hjärntvättad. Ja, man blir hjärntvättad. Och det är ju det som är farligt. Ja. För har man inget eget tankesätt, då börjar man ta efter vad andra gör och vad andra säger. För man kan inte tänka själv, man är inte så pass smart i sitt huvud att tänka, nej men det är ju de. Det är ju som nu, de säger alla invandrare är kriminella. Men det är bara en liten procent. Och många av de här som är kriminella är inte invandrare. De är födda i Sverige. Men de har väl utländsk föräldrar? De har utländska föräldrar, absolut. Men de är födda i det landet. Vi drar en parallell, till exempel om vi åker till USA, du och jag. Och du är gravid och du föder vårt barn i USA. Då är det barnet amerikanskt. Ja, absolut. Med svenska föräldrar. Eller vad det nu blir, hur det nu blir då. Då kan den personen, det barnet, till och med ställa upp i presidentvalet i USA. Ja. För att han är född där. Då anses han vara amerikan. Jo, men exakt. Jag säger bara så som... Men här i Sverige, du är född här. Men du vet inte egentligen vad du är eftersom du får hela tiden höra och bli, alltså de påpekar, du får höra, du är utlänning, du är utländsk. Men du känner dig varken som utländsk eller svensk. Nej, det är ju klart hatet växer. Då växer ju hatet och då vet man liksom inte, vad är jag egentligen? Ja, då känner jag mig mer hemma där, men jag är inte välkommen på samma sätt för jag har inte den kulturen på samma sätt. Nej. Och jag är inte välkommen här för att jag är inte vit. Ja. Så att det blir ju, jag förstår ju de här ungarna som är födda här med utländska föräldrar. Det är inte så lätt att veta för du blir utstött från båda sidorna. Ja, men det är ju bara att se om man är mobbad som liten och hela tiden blir alltså psykiskt misshandlad men alltså du blir ju till slut ond. Ja, det är en psykisk misshandel. Ja, eller hatar. Och det är då det blir det här. Jag bara kan gå tillbaka till mig själv. Jag kom hit när jag var 11 år gammal. 11. Jag har bott större delen av mitt liv i Sverige. Jag är mer svensk än många svenskar, har jag fått höra. Ja, men absolut. Är det inte någon som har börjat prata med dig på engelska? Ja. Ute, jag var ute och skulle handla och så skulle jag fråga, jag bara, hej, sa jag. De bara, hallå, you need help? Jag bara, varför pratar du engelska med mig? De bara, jag trodde att du var utländsk. Ja, jag ser ut, bara för att jag har mörkt hår och lite mörkare hud. Fast jag är ganska vit ändå. Ja, men har det inte också varit inom när ni ska diskutera politik? Ja.
att många ser ju dig som, ja men han har väl ingen koll. Ja, men de nedvärderar en, alltså de tror att man är... Och så när du väl börjar prata, de bara oj, nej men gud vad du kan. Ja, folk tror ju att bara för att man är utländsk mörkhårig, att man är dum i huvudet. Jag har märkt det. Och det är ganska roligt, men då tycker jag att ignoransen hos människorna är så pass stor. Ta reda på fakta innan ni öppnar käften. Absolut. För ni gör mer skada än nytta. Nu har vi ju pratat om allt möjligt, så man har ju hoppat, men jag tycker att det är intressant. Jag kan hålla på i flera timmar och prata om sånt där. För jag tycker att det största vapnet vi har i världen som mänskligheten, som människa, det är kunskap. Absolut, det har jag lärt mig. Det är största vapnet. Så jag säger det till alla unga där ute. Skaffa er kunskap, då blir ni oslagbara. Då blir ni en ny Zlatan, fast till kunskap. Absolut, där hade du nog. För kunskapen är allt. Då finns det ingen som kan debattera mot dig. De kan debattera, men de kan inte trycka ner dig. Nej, du har alltid svar på tal. Ja. Du kommer alltid vinna en diskussion på grund av att du har kunskapen om det. Ja, och så sen, jag kan inte allt, men då tar jag reda på det. Och jag kan grotta mig ner i att läsa och ta reda på saker. För det intresserar mig. Visst, jag tycker om bilar, jag tycker om hojar, jag tycker alltså teknik och allt sånt där. Och jag kan ju väldigt mycket om det också. Men det är ju också en slags kunskap. Ja. För jag har ju varit med om att när man går på en affär och så frågar man om någonting och så säger jag bara, men till exempel den här maskinen, vad är det och hur funkar den och vad är det? Bara liksom för att veta. Då får man höra av folk bara, jo nej men det här är jättebra och det här har det här och det funkar så och så. Jag bara, jaha. Men det står ju där att det inte är så. Ja. Och jag vet ju hur den här fungerar. Och de bara, nej men det kan du inte veta. Det är klart att jag kan. Varför skulle du inte? För jag har ju tagit reda på fakta när jag ska gå och köpa den. Ja. För att jag inte ska bli lurad. Gud. För jag har ju blivit lurad många gånger. Och jag säger så här, alla som säger bara, Kina, Taiwan, Japan, Vietnam, Korea, Thailand och allt sånt där. Vart tror ni att alla de här märkesföretagen gör sina kläder? Ja, var kan det Asien. Vara? Är det inte i... Det är i Asien. Ja. För nu när den här jävla solljustomten till hår i USA har infört tullar och grejer, då har ju asiaterna, alltså hela Asien, gått ut och sagt det är vi som tillverkar era märkesprodukter. Ja, men det har man ju. De tillverkar ju alla kläder och sen sätter de bara loggan på den. Till det företaget. Det finns ju sådana här speciella företag som tillverkar för Nike, för Adidas, för North Face och allt. Allt kommer från Kina. Eller från Asien. Men folk är ju så dumma. De går och betalar 30-40 000 kronor för en tröja eller för en jacka eller en väska. De bara, det är gjort på Louis Vuitton. Det är gjort på Fendi i Italien. Det är gjort på Armani. De sitter och syr det själv. De sitter och syr det i Asien och sätter märket. Sen finns det ju givetvis vissa företag som gör ju plagiat. Ja. Kopior. Och sätter, och man känner ju det på kvaliteten. Ja. Och man kan se det. Men köper du till exempel, vi säger så här, vi beställer hem en Gucci-väska från Asien. Ja. Och vi går i Stockholm på Gucci i butiken och köper en Gucci-väska. Börjar du granska dem, de är exakt likadana. Ja. Samma tyg, samma kvalitet, allt. För att de kommer från samma. Det enda är att när det stämplas så stämplas det att det är Europa. Ja, men sen finns det ju självklart. Sen finns det ju kopior, absolut. Men i grund och botten allt tillverkas i Asien. Ja. Alltså,
vad jag har hört till exempel, nu vet jag inte om det är helt 100%, men till exempel Samsung, de gör inte sina egna skärmar längre förutom OLED-skärmarna, eller om det var LG, men som de är TCL och Hitachi-TV:na och allt det här som nu har börjat komma, de märkena till Sverige som TCL och det här. Ja. Allt tillverkas ju i grund och botten i Asien. Allt kommer därifrån. Sen sätter ju företagen sitt logo, sitt pris, och då får du betala 10 gånger, 100 gånger mer än vad det egentligen kostar. Till och med iPhones tillverkas i Asien. Ja. De tillverkas inte i USA. Nej, men det förstår jag. Det är ju billigare för dem. Är de svindyra, men allt görs ju där. För det är ju de som har, vad ska man säga, gjort och tillverkar alla komponenter och allt sånt där. För tar du isär någonting som det står, säger vi, iPhone på, säger vi. Någonstans kommer du hitta att det står Made in Kina. Ja, okej. Någonstans säkert. Eller på något annat. Eller så står det ingenting, men det är för att det är tillverkat där. Det är ju som VGA, som bilar till exempel. Alla säger bara, men kinesiska bilar, eller Kina tillverkar ju jättemycket bilar. Suzuki från Asien, Toyota är ju från Asien. Och massa sådana här märken. Men de har ju köpt upp andra märken och så har de satt ihop alla märken. För om man kollar på en VGA-bil till exempel och en Seat eller en Audi eller något. Alla har ju likvärdiga komponenter i sig. De ser ju exakt nästan likadana ut invändigt. Ja, det här är någonting du kan mer om mig. Ja, det är bara skillnaden. Bilar, elektron. Skillnaden är att, men om du sätter dig i en Volkswagen, en Golf, och så sätter du dig i en Audi A3. Ja. Och så tittar du invändigt. Du bara, knappen ser likadan ut. Det här ser likadan ut. Och det här ser likadan ut. De ändrar ju vissa saker i formen för att bilen ska ha sitt egen karaktär. Eller vad man nu säger. Men det står på allt VGA. Jaha, okej. Intressant. Det tillverkas ju på samma plattformar. Ja. Det är samma platta. Jaha, okej. Det är ju som det är med fabriken här i Sverige, batterifabriken som var i Skellefteå, det där, som gjorde att folk fick cancer, och det ser ni ju också. Han fyllde ju sina fickor med massvis med miljoner med pengar vid den. Jag tror vi pratade lite om det förra avsnittet. Och han avgick ju. Ja. Och det är för att han såg det här går åt helvete. Folk bara, det är svenska batterier, svensk stil. Börja plocka isär batterierna. Så ser ni vad som finns i dem, vad det står. Herregud. Allt är inte tillverkat i Sverige, för de kunde inte ha de komponenterna, utan det var dyrare, kom de på, att tillverka dem i Sverige än att ta dem från Kina. Men allt står ju Made in Kina också. Ja, till och med du står Made in Kina. Ja. Och jag typ. Nej, men typ, alltså förstår du hur jag menar? Ja. Alltså, och det är ignoransen hos folk, eller så vill de inte förstå eller se, eller alltså, förstår du hur jag menar? Jo, men absolut, men jag tror att det står ju på skor, kolla Nike-skor, det står Vietnam, Filippinerna och allt sånt där igen. Det står inte Made in USA. Nej. Det står, till och med, alltså det är en ganska rolig grej jag såg på TikTok. Du vet, Trump under hans valkampanj, han hade ju de här röda kepsarna, det står Make America Great Again. Det var en som började kolla kepsen och etiketten inne i kepsen som var under grejerna, alltså sömmarna och allt det här. Tygbitarna. Stod det Made in China. Och det där var det. Alltså förstår du? Om till och med det, ja. Men det är ju, det är väl billigare för dem. Ja. Allting handlar väl om pengar och jag kan ju säga så här, som till exempel afrikanska kontinenten, de hade inte behövt vara fattiga och ha hunger och sånt där som det är. För Afrika är världens rikaste kontinent på mineraler. Ja. Guld, diamanter, koppar, silver, nickel och you name it. Ja, men ändå. Och allt. Men det är för att de exploateras av andra länder.
Fy fan. Alltså det är som en jävla rörd allting. Fast det egentligen inte är det. Det är ganska... Det är bara i Mellanöstern. Alla krig som har varit i Mellanöstern i stort sett, då har de skyllt på att de tillverkar kärnvapen där. De ska rustas ner. Ja, men varför rustar inte ni ner era vapen då? Nej, men de är terrorister. Ja. Man bara, är ni dum i huvudet? Alltså, visst, det finns ju terroristorganisationer och så vidare och så vidare. Men börja själva med att rusta ner era vapen. Varför ska ni tvinga ett annat land att rusta ner det de har, sina vapen och sitt försvar och allt det här? Men inte ni. Det är ju bara att se. Ryssland har jättemycket kärnvapen. Kina har jättemycket kärnvapen. USA har jättemycket kärnvapen. I Sydamerika finns det några länder som har kärnvapen. Men Mellanöstern, nej, men de är terrorister. Ja. Och då tvingar de dem att eller så sätter de sanktioner och typ såna här grejer. Det är ju sjukt. Ja, det är riktigt jävla sjukt. Varför ska de ha kärnvapen om ingen annan får ha det? Alltså skrota hela skiten, för det kommer vara mänsklighetens undergång. Ja, gud, de här jävla vapnen. För de här fan. är så jävla knäppa i huvudet att det skulle inte förvåna mig bara för att han har inte tagit sin medicin, Trump. Går och trycker på vad är det där? Och så trycker han på den. Eller den andra idioten, Putin där. Ja. Också. Han bara, nej, det är bättre. Jag är här. Alltså, men ingenting förvånar en. Allt handlar om makt och pengar. Ja. Det är allt det saker och ting grundar sig i. Makt och pengar. Har du pengar, då har du makt. Har du makt, då får du pengar. Fy fan, det är så tragiskt. Ja, det är ju fruktansvärt. Det är ju hemskt. Alltså det är ju det som är. Och det är ju därför många av de här länderna där det har blivit en diktatur har gått åt helvete. För att allt är till egen vinning. Privatisera, tjäna pengar, politiska åsikter. De skiter i mänskliga rättigheter. De gör det och det. Och det är ju som jag har sagt hela tiden. Mellanöstern. Den delen av världen är rikast på olja. De har ju så mycket olja. Och det är ju därför USA har varit och krigat där. För det handlar om olja. Pengar. Men det är det du ska få berätta mer om. Inte det. Nej. Utan om Chile och... Ja. Och det kommer vi ta i nästa avsnitt. Nej, nästa avsnitt. För på torsdag har jag faktiskt en gäst. Aha. Som kommer. Det är... en tjej, hon är från Chile faktiskt. Jaha. Hon har till och med prövat att bo i Chile ett tag. Jaså? Fast från Sverige. Alltså hon flyttade dit på grund av vissa saker och det ska hon få berätta. Det ska ni få. Så jag teasar lite grann. Och hon kände sig inte hemma där i Chile. Okay. Hon trodde att hon var, jag har chilenska kulturen i mig, jag är chilenare, jag är hit och dit. När hon kom dit, hon bara, vad fan är det här? Hon kände sig inte som chilenare i Chile. Hon kände sig mer som svensk, men i Sverige känner hon sig inte som svensk och inte som chilenare. Så att det är ju liksom... Ja, det ska bli intressant. Det ska bli intressant. Och hon har en livshistoria där hon har varit med om utsatt för vissa saker och sånt där. Så att, men det ska hon få berätta. Så att det är nästa avsnitt. Och efter det ska vi fortsätta med det här. Och jag kommer att berätta och gå in i små detaljer och berätta mer om mitt uppväxt. Jag lovar att nästa avsnitt, då ska ni få höra sen jag har minne i huvudet om vissa saker jag har varit med om. Tills 1988 när jag flyttade till Sverige. Ja, för vi kommer alltid utanför. Ja, men jag tror att jag vet inte, det är inte så att jag gör det med mening eller med flit eller någonting, utan det blir automatiskt att det är som att det stänger av den delen. Ja, jag förstår det. Jag lovar, nästa gång då ska jag berätta mer från när jag kommer ihåg. Jag föddes 77, kom till Sverige 88. Under den tiden, hur det är att leva i en diktatur. Ja, det ska bli intressant. Det lovar jag. Det har ni mitt ord på. Och Då kommer ni få höra när han säger det har ni mitt ord på. Ja, för jag är en sån där, jag håller det jag säger. Det är liksom, I am old school. Och sen att du inte orkar berätta allt, det förstår man ju. Ja. Alltså det kanske inte kommer komma allting. Nej. Det är ju ganska mycket, men
att du kanske orkar berätta en del. Absolut, jag kanske inte går in på detaljer. Jag kanske inte går in på vissa händelser så. Jag kanske är där och smeker på dem men inte berättar det kanske rakt ut. För jag kan säga så här, missförstå mig inte eller någonting, men det är jobbigt att prata om vissa saker. Det är det. Och för det är saker som man sig fast i. Men det är ju bara jobbigt att höra. Ja, och det kan jag så då förstår jag ju att det är jobbigt att återberätta. Ja, och sen kan jag ju säga så här, jag har ju alltid varit en rebell. Jag har alltid varit rebellisk. Säger de till mig, du får inte göra så, då ska jag göra det 100 gånger om istället. Så mamma och pappa, du får inte vara ute, du får inte göra det eller det. Vad gjorde jag då? Ja. Det gör jag än idag. Om någon säger till mig, du får inte gå över gatan där. Nej, den gatan, jag går över gatan. Ja. Vad ska du göra? Liksom. Men det är ju också någonting som säkert kommer från när du var liten. Ja, jag gillar, alltså om jag säger så här, jag har väldigt svårt för auktoriteter. Ja. För polis, militär, alltså allt men som det har är med inte, auktoritet att göra. Alltså du är ju fan uppväxt i en militär diktatur. Ja, militär diktatur. Ja, det heter militärjunta. Och så att det kan nog det som grundar sig i mycket av det jag har. Du har ju inte fått bestämma själv eller göra någonting själv. Nej. Utan att de ska påpeka bara ett utegångsförbud till exempel. Ja, ett utegångsförbud är att du får inte gå ut efter 7-8 på kvällen till 7 på morgonen. Ja. Ingen i hela landet får göra det. Och det som jag förstod från dokumentären, ifrån när du berättade, du har ju berättat om att man inte fick vara ute från, ja men om du var ute efter klockan, vad var det för tid? 7 på kvällen då säger vi. Tog de ju in dig i deras jävla bilar och körde in er. Ja, det finns ju sådana här speciella men nu bilar. fick jag ju veta från dokumentären att till och med vissa blev politiska flyktingar vart släppta just innan utegångsförbudet skulle börja för att de skulle få en anledning att ta död på dem, skjuta dem eller gripa dem igen. Så jag förstår. Så att jag har svårt för auktoriteter faktiskt. Fast jag har själv jobbat som vakt och sånt där. Men jag har inte varit den vakten som många tror. Jag har varit en snäll vakt. Men du har ju velat göra det till rätt syfte. Ja, hellre fria än fälla brukar jag säga. Rättvisa. Ja. Och kom ihåg gott folk. Kunskap är makt. Kunskap är makt och det har jag lärt mig av den bästa. Så att börja lyssna böcker, se dokumentärer och saker och ting och ta reda på fakta innan ni öppnar käften. Och det är roligt att göra. För jag hatar ju verkligen skolan när allt det här med religion och SO och bla bla bla. Ja, jag brukar samhällskunskap. Men nu så ångrar jag så jäkla mycket att jag inte var mer fokuserad. Det gör jag också. För nu tycker jag ju att det är kul. Att läsa och kolla dokumentärer för att man lär sig. Ja, man får den där makten. Ja, man lär sig för då är det ingen som kan komma och säga nej men du har fel, så var det inte. Man bara men så här säger historien. Nej men historien, det är bara påhittad. Det är konspirationsteorier hela historien. Som förintelsen, den har aldrig inträffat. Det är någon som har hittat på den. Man bara, nej, det är ingen som har hittat på den. Folk kan inte ta bort historien. Nej, folk var ihjälgasade för att de hade ett annat tankesätt. För att de hade ett annat namn. För att de hade ett annat utseende eller politisk åsikt eller you name it. Så att den som säger att det inte inträffade, att det är påhittat konspirationsteori och hit och dit vad de brukar säga, och det ska jag bara säga så här, fuck you. Och med det avslutar vi dagens avsnitt. Och jag tackar dig så hemskt mycket för att du är här med mig idag. Tack. Och på återseende, ha det bra, kärlek och respekt till alla. Hej hej!